Nu är snart höst och vi har fått en ny leverans av Firewire. Vi har en hel del nyheter där. Vi har den här Tomo Evo. Vi har Cornice här bak. Vi har Picel med Slab och även Mayhem Round the Nose Fish. Så vi börjar med Evon här, en ny shape från Tomo Firewire som är väldigt intressant. Vi har ju sett att Kelly Slater surfar en hel del på den här brädan. Av hans brädor som har kommit ut så är denna lite mer gjord för mindre vågor. Vi har ju annars Vader som var precis innan nu. Vanguard där det kom ut och sen har vi ju Nanon som vi själva gillar väldigt mycket. Sån här brädan är lite bredare. Det är nästan en twin tip outline. Väldigt konkav under till. Nu är dubbelkonkav i mitten. Konkav till sidorna som går över i quattro-konkav i tailen. För att få ett riktigt vattenflöde som sprids ut här bak. Den gör den väldigt, väldigt snabb. Mycket intressant bräda. Passar ju då oss väldigt bra här hemma. Kommer ju funka väldigt bra i både små vågor och större vågor. Det är ändå inte en bräda som tar ut en typ av groveler, liksom en baked potato, sweet potato i riktigt, riktigt små, slöa vågor. Men det är fortfarande när det är en bra våg från liksom knä till över huvudet som fungerar fantastiskt bra. Vi har inte riktigt hunnit testa den. Vi kommer hem på demo på 32 liter, 5,6. Den här är en 5,4, 29 liter. Vi har några kunder som redan har köpt dem, men de har inte riktigt testat dem än. Det har varit lite dåligt sista veckan här och bara varit fint väder. Men det kommer ju. Väldigt intressant bräda, tror vi mycket på och jag vill bara hoppa i vattnet och surfa med den här. Det känns väldigt, väldigt spännande och precis vad vi behöver här. Jag tror den kommer passa bra. Vad jag förstår när man har tittat mycket på YouTube och klipp och reviewer på den att den funkar väldigt bra i små vågor. Man har en lite större bräda, lite mer volym, även när man liksom inte är någon expertsurfare utan vanlig medium. Svensk surfare och även för dem som är väldigt duktiga som riktigt sätter den på rail ut från kroppen och en mindre bräda i mindre volym funkar väldigt bra till det med. Så den har ett brett register. Väldigt bra för våra svenska surfare tror jag. Här har vi Cornice, också en helt ny shape från Firewire. Det var Trinity Technology i Spanien som gör vindkraftverk som hade kommit upp med en idé. De har lite folk som surfar på kontoret. Kommit upp med en form på en bräda med sidecut som man kan se här. Alltså gå in här och ha en väldigt bred häck. De frågade Firewire om det kunde vara intressant. De gjorde lite prototyper och märkte direkt att det var någonting väldigt speciellt med brädan. Den här breda häcken med mycket planingsyta, väldigt smal i midjan. Du går väldigt lätt få den rail to rail. Riktigt snabb, men riktigt trycker på häcken och likadant lite bred i nosen som gör att den paddlar in. Blir väldigt, väldigt snabb och också otroligt manöverbar. Det är ju Dan Mann, Firewire-shapen, som har liksom gjort den slutliga brädformen här. Så den här måste ju ut och testas. Vi kommer ha den på demo. Och jag är så otroligt sugen på att testa den här själv. Så kom in så får ni kika på den. Eller prova den. Ja, då går vi vidare. Här har vi The Slab från Picel som nu gör ett bra modeller i Firewire-konstruktionen. Det är alltså John Florence, en av hans pro-models. Eller hans shaper som han kör på. Och vem vill inte surfa som han? Han är en fantastisk surfare. Underbar bottom turn, cutback och inte minst aerials, men där är man ju långt ifrån. Men vad som är speciellt med denna brädan är just för en shortboard så är den lite, lite bredare, lite fullare nose. Lättare att paddla in. Medium rocker, fast med ökad tail rocker. Som gör att den blir såklart manöverbar. Också riktigt, riktigt bra bett. När man riktigt pushar i cutbacken. Känns mycket intressant. Det här är min typ av bräda som jag vill ha när jag är ute och reser till Indonesien, Maldiverna, Europa som en riktiga shortboard. Från axelhöga vågor upp till dubbel gubbe, dubbel head high. Typ 3-4 meter. Så här är det riktigt fin, riktigt intressant. Det här är en 6,2 på 32,3 liter. Det här är en bräda för dem som
har surfat en del och söker en shortboard. Men som ändå har en del och erbjuder lite svagare surf när det är lite mindre power. Så det här kommer bli fantastiskt bräda. Ja, jag har en nyhet här från Lost Mayhem. Det är ju en Firewire med Timbertech-konstruktion. Det är Round Nose Fish heter den här modellen. En av världens mest sålda fishar. Fish, kort, bred nose. Ganska rak rocker. Lite tail kick. Det är ju en swallow tail här i tailen. Så att få lite bättre grepp i cutbacken. Kommer med 5 fenor. 3 fenor skulle jag nog kört. Men när man är utomlands och kör lite mer kraftfulla vågor kan man ha quad så det är lite bättre bett i vågen. Man kan ligga lite högre upp på vågen. Ja, det ser fantastiskt ut. Riktigt, riktigt fin bräda. Den här kommer passa mig väldigt bra här hemma när det är bra surf, när det inte är groveler condition eller liksom baked potato, sweet potato, utan det är lite bättre. Då kommer det här vara en perfekt bräda. Spännande.